Okay, this is the control device for Gunnar Fant's classical UV1 speech synthesizer from 1953. What I want to show you is what we have done to bring this brilliant interface into the 21st century using motion capture techniques. So by moving this stick in three dimensions, I can control first and second formant and the fundamental frequency. This is too hard. Let's hand it over to the expert. Ja, jag heter Gunnar Fant. Jag är professor emeritus. Det ni ser här är vår första talmaskin som hade ett inventarium med enbart vokaler och vokalliknande ljud. Jag kan göra en rörelse på det här sättet. Hawaii. Och då blir det Hawaii. Och jag kan göra en annan rörelse. I love you.